Ja, den är akut för oss. Det finns både en likviditetsbrist som gör att vi har svårt att betala löner och betala fakturor från leverantörer. Och dessutom så är det också resultatet i år som är påverkat, så att det finns stor risk för att vi får ett negativt eget kapital om inte vi får externa pengar in ganska omgående. Du har jobbat väldigt hårt för att rädda klubben. Hur känns det idag? Ja, vi är några nya i klubben också som har gett oss den på att försöka rädda Ängelholm, och det är en mycket allvarlig situation och vi gör allt vad vi kan på olika sätt för att rädda Ängelholms FF. Och naturligtvis så har vi också vänt oss till kommunen. Ni har ansökt om ett lån från kommunen. Vad tror du de kommer att säga? Ja, vi vet inte. Vi har inte fått några löften överhuvudtaget. Men vi står ju här på Ängelholms idrottsplats och det är egentligen där problemen startade, eftersom inte den blev godkänd. Det är faktiskt den enda klubben i Sverige som fick flytta sin verksamhet och flytta den till Helsingborg. Och det här ekonomiska krisen som har uppstått beror ju inte på att kostnaderna för spelartruppen har ökat. Tvärtom, vi har de lägsta i Superettan. Utan det är intäkterna som har försvunnit genom publik och sponsorer när klubben flyttade in till Helsingborg några månader. Vilket ansvar har klubben för att det faktiskt ser ut som det gör idag? Vad jag menar är ju att på något sätt slutcirkeln nu att vi kan riskeras och uteslutas av förbundet för att vi inte klarade arenakraven och det blev en ond cirkel för klubben. Vi tar vårt ansvar nu och vi hoppas vi får den här chansen. Här sitter folk som har varit med i andra klubbar och gjort den här resan och vi är fast beslutna på tillsammans med övriga att lyckas. Vad händer nu om kommunen säger nej? Ja, då är styrelsens uppdrag egentligen att ta beslut om att sätta klubben i konkurs. Annars kommer förmodligen någon leverantör eller någon annan som har fordringar på klubben att göra det. Även om pengarna är slut så krävs det ju att någon sätter i konkurs. Tror du att någon kommer att göra det? Ja, det är svårt att veta idag faktiskt. Vi försöker ha kontakt med våra leverantörer, men alla är ju beroende av pengar för att betala sin hyra eller för att betala sin företags omkostnader, och det måste man ha respekt för naturligtvis.